Hej och välkomna till en helt ny video här på kanalen. Det här är ingen vanlig video. Hej och välkomna till tredje adventsvideon. Jag spelar faktiskt in den här samma dag. Klockan är snart 6 och jag är lite, för jag kom nyss hem från Sälen. Men, okej, jag visar lite julklappstips först innan vi börjar med alla rim. Okej, vänta, kolla på det här. Gissa vad det är för något. Det är en, alltså det är en tändare. Kolla, det är liksom, allt kommer ut där. Alltså det går på el, man laddar den på el. Kolla. Okej. Ser ni? Sluttjatad med den där lilla tändaren. Men den heter Arc Flame. Arc Flame. Men över till rimmen. Jag har alla rim på min spruckna telefon. Jag spräckte den, men ja. Över till rimmen helt enkelt. Jag har inte gjort de här själv, utan jag har hittat de här och jag tycker de är väldigt bra. Så jag ger typ tips till er, förstår ni? Eller typ såhär, de här kan ni använda. Så vi kan ju börja typ med doftljus. Ska jag berätta som inledning bara, tänd ett ljus och låt det brinna. Okej, jag gör det. Tänder upp. Natten i listigt bus. Nej, tänder upp natten i listigt bus. När du sitter hemma, ensam i ditt hus. Nästa. Olika färger och olika form. Ett underbart sken gör stämningen enorm. Fladdrande lågor från alla de håll. Bara de över dessa har full kontroll. Den var faktiskt bra. Mhm. Okej. Okay. Det var de två, och om ni vill använda dem så... Eller jag kan ju länka allt där jag har hittat allt. Det heter någonting med rimledskisson. Ja, det finns i alla fall i beskrivningen och det står typ här. Över till nästa, och då har jag valt mobiltelefon. För det är ju väldigt många som ger sina barn och ger sina föräldrar, jag vet inte. Mobiltelefon, jag vet inte om det är många, men... De flesta i alla fall brukar få mobiltelefoner. Så vi kör! Mobiltelefon, där är två rim. Det hade jag på första också, men ring, ring, vad kan det vara? Men öppna knappen så kan du svara. Okej, andra då. För dig som älskar att prata är denna knappen den ultimata. För vart du än i huset är blir du nåbar med den här. Nästa rim jag ska göra nu då. Det är bok. Det är väldigt många som ger böcker, tänkte jag då. Eller det jag tänkte typ alla, men typ vissa. Nej, men det är väldigt många. Alltså man får ju böcker typ hela tiden. Jag läser inte böcker, så jag får inte böcker. Okej, vi börjar. Hoppas du slukar denna som en tok. Den gör dig allmänbildad och klok. Alltså ser ni, jag är så duktig, tänkte jag säga. Men det är inte ens jag som har skrivit dem här. Denna ska hjälpa dig att kolla ner. Hjälper det, så kan du förvänta dig fler. Alltså de är ju... Jag tycker de är bra, men ni får ju skriva i kommentarerna om de är bra. Eller inte. Let's do this again. Okej, nästa då jag har valt. Det är alltså en hoodie. Eller nej, alltså... Det är hoodie. Vad som rimmar på hoodie. Där är bara en. Denna har huva. Ta på dig den, så slipper du snuva. Alltså... Det behöver inte vara långt rim heller, det behöver inte vara en hel bibel. Men det kan ju bara vara typ en mening, förstår ni? Som den här liksom. Ja, Jesus kom, dog då, sen så dog han där och... Alltså det berättar hela hans historia, man kan ju bara ta ett litet... Lite mening, eller ett ord. Bara... Typ... Tok. Ja. Eller något annat. Över till nästa, och då har jag alltså valt tavla. För jag har tavlor, jag vill ha tavlor. Eller jag har tavlor bara där, men inga i mitt sovrum. Delen, där vill jag ha några tavlor.
Så då kan man säga, där är också, där är två. Den kan du hänga, men helst inte slänga. Och så kan vi komma efter så här. Eller före, god jul och gott nytt år. Typ. Alltså det behöver inte vara långt som jag har sagt tidigare. Det behöver ju inte vara en bibel. Den sista lilla punkten på tavlan, det är: nu när denna lektionen tagit slut och jag har målat på min duk en bild vaker som få och underbar att titta på. Mitt nästa jobb är att bli poet. Poet. Alltså det här är läskig. Okej, tack för att ni kollade på den här. Okej, det här var alltså alla mina rim jag hittade. Förlåt för den här kom ut så sent och... alltså jag har verkligen inte haft tid, för jag var tvungen att... jag har ju kommit nyss från Sälen. Så det var ju lite stressigt, jag hann inte spela in någon video innan det. Jag hann bara redigera onsdagsvideon, det var ju viktigare då att få upp. Men jag hoppas i alla fall att ni inte stör över det. Men vi hörs på onsdag med en helt ny video här på kanalen. Och så är det ju jul om en vecka. Alltså jag älskar den här. Okej. Jingle long. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh.